Och jäklar, det är Kia som bygger den. Det är någon som bygger den. Jag tycker Kia bygger sitt utav. Är det du som bygger den? Men precis när vi gick in. Jäklar, det är coolt. Det är fint. Ska jag ta det där skräpet från din hand på dig? Vi kan hålla åt det. Ja, ah, okej. Okay. Jag tänkte på andra skräpet. Det där rostiga metall. Nej, rostiga iron baren. Ja, den där mörka. Som har rostat. Den är ganska rostig och smutsig ut, att jag kan hålla den åt dig. Ja, jag kan putsa upp den åt dig. Vad fan är det? Men där är det en gamble på gång. Det där rostiga ironet som du håller i den här handen kan jag gärna putsa upp åt den. Ja. Jag kan göra så här. Den handen. Ja, exakt. Ja, så där glänser och sånt. Alltså. Mm. Jag fattar inte vad ni menar. Ja. I din andra hand. Vänster handen. Vadå min andra hand? Hon har bara en hand. Nej. Okej, okay, om jag tar den här låtsasarmen då och springer jag. Vad är det som händer? Jag får säga att jag har en rostig järn i handen. Ja. Men den är ju fin. Ja, vi kan putsa upp den åter. Så det ser ut som springs. Så putsar det glänsigt. Vi putsar den. Den är ju billig. Ja, den är ju putsad. Den glänser. Den här är smutsig. Ja, fast när Kia har kanske är lackad liksom, då blir den lite mörkare. Så den är ju också väldigt smutsig. Ja, den är ojämnt. Och Kanto, menar du att det är en smutsig iron? Ja. Och den läckte ut i regnet liksom. Ja. Men hur får man en glänsig då? Ja, men om det ger inte bäst så är det en putsa ut det. Det inte så bra idé. Jag är perfekt. Jag är professionell putsare. Mm, jag får ju tillbaka den. Du får se när den blir klar. Jag tar upp det ett år. Beroende. Sounds like a gamble ifall jag får tillbaka den eller inte. Va? Men... Ja. Okej. Okay. Nej. Alltså, det är en gamble också om du får den. Det kan vara så att den går sönder i processen. Där, men det är väldigt värt det skulle jag säga. Om det inte är gamble så vill jag inte nu. Va? Men en gamble, du kommer i alla fall få tillbaka en skinande ren bar. Det där är läskigt. Ja, du får tillbaka en helt skinande. 100%, jag lovar. Vad säger muskelknuten? Kommer inte nära. Vänta, jag måste få... Sånt är bra. Jag kan inte... Vänta, nej, oj. Du får också... Nej, grej. Du får tillbaka en helt skinande ren. Helt polished. Vi säger så här då. Söta snubben, vad tycker du? Jag vet inte ens vad jag tittar i snubben. Är det där den här ögonen eller är det här uppe i ögonen? Ingen. Det kan vara bra med liksom... Ja, det kan vara bra med fyra ögonen. Vi står och tittar på. Va? Det här är läskigt alltså. Kom inte nära. Jag vet inte vad du ser. Nej. Vad såg du vägen och det var inte jag. Var är du? Alltså att du håller... Okej, svinga inte snabbt och svärd. Nej, snälla. Vad tog du vägen? Nej, var är du? Jag är rädd. Ja, det hoppas jag att du... Okej, 100%. Jag ger tillbaka den helt slipad. Säg inte att jag är. Okej. Och glänser den. Okej, om du kan lacka den får du det. Ja. Jag gör den helt glänsig, slipad den. Tack. Lacka den och gör den slipad. Jävlar, jag vet inte om den är populär eller om den går att fixa. Om du vill hinna den. Jag slipar den. Det där var... finns det terapi någonstans där? Ja. Ja, jo, det finns ett... Intensivvård, jag behöver... Jag behöver intensivvård. Han är här! Hibs! Han är ute från psykvården. Nej. Jag dör dig! Tillbaka till psykvården med dig. Nej. Knappt han. Det måste vara en dröm. Du är fara för samhället. Jag vet inte vad du har gjort.
Jag vill inte se. Jag vill inte se det där en gång till igen. Det där skrämde lite. Vad har hänt? Chips dubbel ansikte eller vad det var. Jaha. Det där. Nej men hon är bara praktikant där. Det är lugnt. Vi kan säga till att hon inte ska vara där. Okej. Okay. Det där. Du verkar ju inte behöva högintensivvård. Efter jag såg det där så... Eller terapi med kanske. Nej, men du kan gärna följa med om du har tid. Alltså. Vi tjänar ju jättemycket pengar. Eller jag menar, vi är non-profit. Kolla, där står du. Du kollar inte hela vägen upp, Chipstips. Ja, nej, kan jag. Okej, jag... Vänta. Han behöver högintensivvård på grund av er. Det är fel alltihop. Vänta, jag var inte så bra. Vänta, oj. Nej, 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 nej. Vad gör han? Han transformar. Han mår inte så bra. Det där är lite så Herobrine shit typ. Ja, men nästa. Där har vi Herobrine i staden. Ja. Oj. Tja, vad händer? Är du vaken? God morgon. God morgon. Är du riktigt vaken? Vilken färg har den här blomman? Kraften. Gul. Ja, ah, han är frisk. Oh. Tjena. Nämen. Då så. Bluff. Bluff. Det är det andra. Eller ska det gå än så ändra nu så att det sen. Ja, det går. Okej, ja, tack. Jag hörde en spindel. Ja, vänta, strik! Nej, jag tror att kapten är sjuk. Igen. Kapten. Nej, kapten. Kapten. Du måste följa med till sjukvårdsavdelningen. Vänta, va? Vänta, för vad? Du verkar lite galen. Okej, så du kommer få fylla mig in. Nej, nej, inte inne. Du kommer få sätta så här då. Nej. Jag såg att du spinner runt huvudet väldigt mycket, va? Kan du berätta mig någonting om det? Varför hände det? Har du sett Chips och Mattes dubbelansikten? Sådär. Ja, vad sa du? Dess dubbelansikten, när de tittar uppåt. Ah, okej. Du hjälper inte riktigt i rehabiliteringsprocessen här. Är du rädd för deras andra ansikten? Ja, det där är fyra ögon är det inte normalt. Okej, det var en psykprocess. Du kan gå. Okay. Det var bara en missuppfattning. Om du kommer 5 dia, men det är lugnt. Staten lär betala det. Chips, bort med det. Jag kommer snart sätta in dig på sjukvårdsavdelningen. Jag kommer snart sätta in dig på sjukvårdsavdelningen. Nej, men jag är bara lite episk. Nej, det är du inte. Eller jag menar, dina fyra ögon skrämmer kraften så du behöver inte göra det. Kraften, vilken färg är den här blomman? Alla blir inte. Det här är sjukhuset jag ska vänta. Jag vill röka in. Är den blå? Ja, rätt! Hej! Woho, precis! Kraften, ska du inte intensiv i vården? Jag har varit där typ 5 sekunder. Varför? Vilka färger är detta? Blå och pannkaka. Han är galen. Han är galen. In igen. Han är inte frisk. Men vänta, den enda versionen här som håller i nej, det där är nej. Golfi, han är galen. Jag vänta! Chips. Här kommer. Golfi, kraften mår inte bra. Men kraft har vi pratat om det här. Va? Man ska ju sova. Är du fortfarande galen? Nej. Kan du sova extremt hårt? Ja, mina rådor måste plugga för mitt nationella prov. Eller sova mitt nationella prov. Jag har mina drömmar. Kraften behöver få fortfarande mig. Va? Det är lite såhär. Det kan ju inte vara jobbiga. Det är jobbiga ibland. Jag trodde först inte det här var något seriöst. Men det verkar som att det var bra. Nej, men jag är frisk. Jag är frisk, Gorki. Det säger de alla kraften. Är du där inne igen då? Det hjälper.
Jag trodde det var ett falskt alarm först. Jag tänkte bara betala för honom och betala 5 000 för det. Vad säger du? Det är skam! Nej. Det är korruption. Det är inte en skam. Det här är väldigt avancerade behandlingstekniker. Som har tagit flera minuter att utveckla. Det här ser inte så lugnt ut här uppe. Nej, han har bara skjutit blod under bordet. Han erkänner det. Kan alla lämna patienten ensam med goalkeeper? Jag tror inte det där kommer hjälpa. Jag tror det kommer hjälpa. Kom igen, gör fisk! Ja, jag tillåter. Okej, nu ska jag slå sjukdomen ur din kropp. Ja, jag kan stå oss tillåter. Ja, okej, vänta. Vi kan få stanna så länge lite kaos. Det är bara mitt sjukhus, ju. Jag får vara det. Tillåter att vara mest. Hibs, du. Jag tänkte bara så här. Vill du ha tillbaka? Hibs, kan du bara följa mig? Jag har haft en kompis. Nej, jag sitter här 20 ting. Släpp ut mig! Nej! Hjälp! Vi har en ny patient! Va? Jag blir instängd. Har ni någon som börjar bli intagna? Hibs. Hej, Marcus. Hibs, jag behöver prata. Ta sönder gallret med dina muskler. Ja, jag kör. Du har inte till så du sa inte att jag använder någon tool. Nej, du är den musen. Ta sådana där också. Nej, ja. Kom här. Det vänder med den muslin. Är det hemligheter eller vad händer? Okay, vad så. Jävla, vad fort vi jag har inget emot att ta annorlunda. Nej, men mina funkar, tro mig. Det är så. Marcus, vad fan gjorde du? Okej, Grattan. Nej, jag är fri. Grattan, kom hit. Det är lugnt. Vi kommer inte skada dig. Vi kommer inte skada dig. Grattan. Lämna mig i fred. Du vill inte göra någonting du kommer ihåg. Lämna mig i fred. Grattan. Kom här. Nej. Ingen fara. Alltså, din sjukhusräkning kommer bara öka och öka ju mer du springer. Jag får aldrig leva där. Kraftan, kom hit. Nej, jag får aldrig leva. Kraftan, stanna bara. Vi kan väl prata lite. Varför det? Ta bort svärdet. Kraftan. Varför då? Kraftan, det enda jag vill göra är att prata med, okej? Okej. Varför sprang du iväg från sjukhuset? För att jag vill inte vara inlåst. Men det har blivit ganska uppenbart för mig i alla fall att du verkar vara lite instabil här ute. Jag mår bra. Du sa att rotten flesh var blått. Ja, det är blått. Aj. Det är brunt, Kratta. Nej. det är inte blått i alla fall. Kan du bara ta en promenad med mig lite? Jag tänker vi behöver se vad de andra håller på med. Jag ska inte spärra in dig, det är lugnt. Jag litar inte på dig. Nej, men då kan du springa 5 meter bakom mig. Tjena, Gucke. Det är så bra i skatten. Hur är det med dig? Ja, det är bra, tack. Hur var det att svimma lite? Det är ganska nice faktiskt. Okej, okay, du, din potat slickar där också. Okej. Okay. Jag tog mina... Där uppe på taket. Jaha, där. Mitt svärd är någonstans, vänta. Jag tog mitt svärd. Här på. Men Kratan, vad har sett att vi går tillbaka till innerstan lite? Vi kan ta en potatispubbe till. Kan vi bara prata lite, okej? Okay? Det är lugnt. Det blir bra. Ja, det blir bra, va? Det blir bra. Så jag är fin nu? Ja, du är jättefin idag, Kratan. Okej. Okay. In här. Vi tar den här vägen. Vänta lite. Skulle vi... Okej. Okay. Kom här, alla andra är borta. Sådär. Nej, men ni tog ju bort min skylt. Hallå. Det var inte jag.
Oj, inte här är kapten. Tjena. Tjena. Vad gör ni? Eller jag har skrivit någonting på den. Det funkar fan. När vi skrev två skyltar om honom så funkar det direkt. Ja. Jag ser ju det. En kraftan. Jag letar efter det. Kraftan says he doesn't want to go back. Hej Goldkid. Jaha, vänta, jag var mutad. Okej. Okay. Men kraften lyckades, kraften rymde från högintensivvårdsavdelningen, sen så dog han ganska snabbt. Och det verkar som att det ställde till vad som än var i huvudet nu. Jag tänker jag ska skriva en sjukhusräkning här där det ingår flykt. För det... Jag försöker verkligen mjölka ut pengarna. Ja, nej. Alltså alla pengar går ju direkt in i sjukhuset igen. Vänta, var inte kraften testpolis? Jag är praktikant. Testpolis, är du vikarie liksom? Var praktikant. Han var precis på intensivvård också. han har både varit med i ett crime och varit på intensivvård. Han, liksom, han gör allt möjligt alltså. Kraftan, du får hoppas på att staten täcker min alltså det... räkning. Min räkning är den största hittills. Det var ingen bra sömn jag hade. Är det här som händer när man blir polis? Bra, du somnade. Du kan ju ha tillbaka din plats nu. Hallå. Stå inte bara där borta och uggla. Får jag skjuta honom? Ja, skjuta honom. Jag vill också skjuta honom. Skjuta honom! Skjut han! Alltså, men du var ju bilperson! Nej! Skjut han! Nej! Vad fan! Ingen skjut här. Jag fick inte tillåtelse alltså. Nej, men jag kan ta bilbågen och skjuta. Jag har redan varit i en rättegång idag. Jag vet inte vad jag en gång till för. Nej! Åh, pil. En pil. Det är ju slash potatisflit. Det är ett sånt långt ord. Jag vet, jag fick inte ens plats. Oj! Du! Han dog direkt. Vad? My god. Oh my. Please. Jag är hibs. Yeah! Vilken jävla bra du, är alltså. Jag behöver högintensivvård. Jag behöver högintensivvård. Jag blev skjuten på plats här borta. Oj då. Okay, så jag har men för livet nu alltså. Alltså, högintensivvård används ju för fan mer än allting. Men tror du att det skulle vara så populärt? Ja, populärt? Jag vill inte ens dit själv. Jag blev indragen. Ja, jag också blev indragen. Hej. Jag tänkte så hjälpte det inte heller. Jag blev bara ännu mer rädd. Ja, men tydligen så kostar det ju för kommunen, det vill säga för borgmästaren, typ 10 diamanter per patient som är där. Vilket betyder att nu, eller när du väl åkte ut, då kostar det 30 diamanter för 3 har varit där. Nu är det typ 2 till varit där, så nu är det 50 diamanter. Vänta, så jag gjorde så att borgmästaren måste betala 30 diamanter för att jag rymde. Ja, exakt. Så det betyder helt enkelt att det där stället kommer gå i konkurs. Och så kommer vi inte ha någon intensivvård. Bara för att folk i den här staden var så sjuka att vi hade inte råd att hålla upkeepern av den byggnaden. Så jag antar då att jag kommer inte vara den populära bland borgmästaren. Nej, roligt. Och inte jag heller, men jag visste inte heller att det var så. Jag har knappt ens träffat borgmästaren heller. Typ första gången jag träffar henne så blir det bara hej. Jag gjorde så att du får betala 30 diamanter. Det är 10, det läggs ju på liksom. Uh-huh. Ja. Så jag var i 3 pers och du var en av dem. Jaha, okej. Okay. Jag hade inte svarat. Men när borgmästaren kommer så kommer du behöva säga att du är nära på att bli polis. Eller att du blivit polis för att du utan badge. Samt så åkte du in på ett crime och var tvungen att betala böter. Och sen åkte du in på intensivvård. Och vittnesa 2 personer dö. Och hade rättegång till det.
Vilken dag. Vilken härlig dag. La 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 la. Alltså det är ändå hänt. Och så regnar det, så det är ännu mer perfekt. Det blir i alla fall ett händelserikt liv som polis i alla fall. Ja. Vi borde egentligen samlas nu. Ja, ska vi kalla för samling? Ja, vi kan kallat. Kalla. Och Kristian, nej, du ska få kalla. Ska jag få kalla för honom? Okej. Okay. Jag har smaken några gånger. Okej. Bara? Jag drar lite till. Nu lägger vi till det för hittills. Oh, du, du, du. Nej, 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 alla samlas här. Alla samlas här i mitten. Det är en samling. Hej, det är efter mig nu. Shit! Vad är det som var samling? Vad är det som creeper? Creeper måste också höra vad vi alla säger. Wow! Oh! Vem är det här? Det är två personer som går creep. Nej, spray dina grejer här också, dina huvuden, koppen och allting sånt. Nej! Och så sitter han i fängelse! Nej, mina personer! Sitter de fast i fängelse? Jag har inga tools heller. Marcus, dog du? Ja. Oj, jag släpp ut. Mina saker är svara. Vem fan, du släpp ut. Var det en George Creeper-katt? Han blev sprängd.